Hej och välkommen till Backmans Garage. Det här är video nummer 2. Idag tänkte jag gå igenom lite grejer som jag köpt från Hornbach idag. Lite saker man måste tänka på, lite produkter för att kunna måla betonggolv och väggar i ett garage med tvåkomponent. Varför målar jag med tvåkomponent på väggarna? Ja, det är en jättebra fråga. Du hade klarat dig alldeles utmärkt med att bara köra en Supertech 20 till exempel. Eller vilken färg som helst, latexfärg i lite högre glans. Men det går att torka av, det är inte det som är problemet. Jag vill mest testa för att jag fick tag i färgen hyfsat billigt. Jag har alltid velat ha en tvåkomponentsfärg där man i stort sett kan torka av vad som helst. Det är, även om du springer med en oljedunk och skickar upp den på väggen så går det liksom att torka bort det. Det finns två saker jag är lite orolig för med det här projektet. Det första är, kommer tvåkomponentsfärg att funka på väggarna? Problem nummer 2 som jag tror kan uppstå är glansgraden på den här färgen är ju, det är ju 60 glans på denna, den här vita. Så att det är ju nästan, alltså det är ju högblankt. Det är väldigt blankt. Jag skulle tro att den här kroken jag har till vindsvåningen, den är nog, okej, den kanske är lite mer än 60 glans, men säg att den är 70-80 glans då. Och tänk att hela väggarna kommer att se ut så. Hur blir det? Jag menar, varenda liten grej kommer ju synas. Förmodligen. Och jag menar, väggen är inte felfri. Jag tänker inte göra den felfri heller för den delen. Det är ett garage liksom. Men ja, det får bära eller brista. Det kan ändå att man kanske kan lägga på någon slags matt klarlack på den sen om det verkligen skit i sig. Vi får se. Problem nummer 3 med det här är målningstiden. När du har blandat upp komponent A och B så har du 90 minuter på dig att måla. Hinner jag verkligen måla hela garaget på 90 minuter? Tveksamt. Det är ju 80 kvadratmeter yta som ska målas. Så därför kommer jag nog ta det säkra för det osäkra och blanda så att jag kan måla halva. Och sen kan jag ju bara blanda till mer. Det är ju hellre det än att jag står med 10 kilo obrukbar färg liksom. Nej, det känns inte bra. Sen ska den målas i 2 lager också. Vi får se om det behövs. Det är ju ganska bra grundat här redan med vitt. Så att jag tror inte det lyser igenom sådär. Ni får gärna kommentera här nere. Om ni har gjort det här förut. Och har lite erfarenhet av tvåkomponent på väggar. Det här är ju en vattenbaserad tvåkomponentsfärg. Så att jag hoppas inte att det ska bli något problem att färgen underreser sig. Eller något sånt här tråkigt. Men det är jag faktiskt mindre rädd för. Utan det är mer det här om det släpper, spricker, härdningstiden. Och lite sånt då. Sådär, då är vi framme vid grejerna jag tänker använda mig av för att måla här inne. Och vi har köpt Supertech 20. Vi har lite guldflakes. Jag kommer gå bananas här. Jag har gjort ett litet prov. Kolla här, vet du. Syns ganska dåligt i kameran ser jag nu. Men jag tror det kommer ge en ganska häftig effekt när man målar här på hela väggen. Och målar typ lite tjockare lager än det här. Så vi har 6 liter till det, orange färg. Det här är färgkod RAL 840 HR. Jag tror den kallas för trafikorange. Så det ska vi ha ungefär en meter upp på väggen ungefär. Så kommer det vara en svart border. Och sen kommer det vita då. Och så mörk grått golv. Jag tror det kommer bli lite fräckare än bara vitt. Som det brukar vara. Under dem så har vi grå tvåkomponent och det ska vara till golvet. S3500N är färgen på det. Och det är någon form av grå, mörkgrå-aktigt. Och sen har vi 10 kilos dunken då med vit färg. Också tvåkomponent som ska vara på väggarna och i taket. Innan vi målar golvet så tänkte jag prova den här. En oljeätare från Hagmans. Aldrig använt innan. Den var väldigt dyr. Kostade 250 spänn den här flaskan. Så jag hoppas den är bra. Sanerar skonsamt och effektivt problematiska oljefläckar. Det låter ju väldigt bra. Så vi får se hur det funkar. Och sen direkt efter den så tänkte jag ta den här. Den här har jag använt för. Cementhinna bort. Det här är egentligen
vad heter det? Saltsyra. Ja, det är ju stort sett saltsyra i denna. Så det fräter ju något otroligt. Det tar bort liksom... Det fräter på betong helt enkelt. Så att man får en fin yta att måla på. På väggarna så har jag valt att använda Nitors målartvätt extra. I koncentrerad form. Den här mattar ner ytan. Och gör så att ja, tar bort fett. Lite fläckar. Och mattar ner. Det gör ju en väldigt bra grund till att måla på sen. När man mattar ner det och etsar ytan lite. Så att färgen verkligen får fäste. Sen när man har blandat till sin färg då. Så måste man ju hälla den i någonting. Så jag köpte såna här. Rollerburkar eller vad man ska, jag vet inte vad man ska kalla det. Rollerhinkar, roller, parkering, jag vet inte. Till det så har vi ju roller i olika sizer då. Vi har ju denna för att komma runt, komma in runt armaturerna där uppe. Så slipper man stå på en pall. Du kan bara ja, stå rätt upp och ner och måla. Det var något jag saknade, just det här långa skaftet när jag målade sist. Jag var tvungen att stå på en ranglig pall och slog nästan halvt ihjäl mig, så att jag köpte en extra lång sån den här gången. Sen har vi en vanlig roller. Jag använder mig av Ansas Medium Smooth. Jag brukar alltid köra den här faktiskt. Jag tycker den funkar suveränt. Lätt att tvätta ur, håller länge. Det kommer ju hålla till mer än detta projektet liksom. Och sen en liten pensel. Vanlig basic pensel. Bra att ha när man målar runt rören här till exempel. Lite detalj in i hörnen. Alltid bra att ha en pensel. Och sen har vi tejp. Tesa-tejp. Alltid köpa kvalitetstejp. Köp ingen skit. Det är jättetråkigt när det här fastnar och inte går att få bort. När det strular. När du drar ut en halv meter på den så går den av. Drar ut 30 cm till så går den av. Liksom, nej, sånt har jag inte tid med. 100 meter sån. Sen har vi en blandare till att blanda färgen. Tanken här då, det är att här häller vi ju i komponent A och komponent B i rätt förhållande. In i det här. Sen tar vi ett lock. Kommer borra ett hål i mitten här. Stoppar igenom vispen. Igenom här. Och så kör man. 2 minuter. Och sen har du färdig färg. Den kan man sätta på ett vanligt lock om man vill. Det kommer av, jag tänker att det kanske blir färg överallt på den här. Jag vet inte. Jag köpte den. Kostade 1 spänn. Liksom. Det är skitsamma. Ja, så har man sin lilla färgburk här som man kan gå runt och måla med. Mycket mer praktiskt än att hålla på. Jag vet inte. Hälla upp det i whatever. Det var allt för idag. Vi har gått igenom lite material, lite produkter här. Nu ska jag sätta igång. Nu ska jag börja tvätta väggarna. Maskera. Och sen kör vi imorgon. Glöm inte att prenumerera. Lägg en kommentar. Tummen upp. Tummen ner. Gör vad ni vill. Så ses vi i nästa klipp. Ha det gött. Hej! Jag har köpt Kappa Decor, Diamonds Gold. Det är i stort sett guldflakes. Åh jävlar, vad guldflakes det blev överallt. Det här vill man inte tappa på golvet. Åh, jag tappade på golvet. Tappade jag min ring också.